Vad säger Amres om allt det här? Om att han tar över Stures kropp? Hur går det här till? Genom att jag är kroppslös så lånar jag en kropp av instrumentet. Jag lånar denna kropp för att kunna förmedla mig igenom, kunna tala igenom. Det är allt. Jag tar inte över instrumentets alla funktioner. Jag tar inte in någon föda. Jag lånar den under en period. På sin allra högsta höjd 3 timmar åt gången. För där finns det en gräns där jag inte, som jag inte bör överskrida. Dessutom så har jag också ett ansvar att instrumentet ska inte uppleva det här som att jag våldför mig på honom. Att jag utestänger honom från hans liv. Utan det har blivit mer och mer under årens lopp att vi har på något sätt ett avtal där han litar på att jag tar över hans kropp. Jag återlämnar den till instrumentet. Om vi frågar var finns instrumentet nu då medan jag befinner mig här? Så ligger han i ett mellanmedvetande mellan sömn och vakenhet. Och där han inte är medveten om vad som sker. Jag skulle uppleva instrumentet som ett störande element. Hur kom det sig att du valde just det här instrumentet? Många har frågat varför. Och varför jag inte har tagit ett instrument som är språkkunnig. Och som har så att säga en helt annan bakgrund av vad instrumentet har. Alltså detta instrument är helt perfekt. Det är totalt helt perfekt. Det har inte den bakgrunden så att det kan säga no, han har det och det studierna bakom sig. Naturligtvis är instrumentet som talar och det är inte gamla Amres. Det är egentligen inte heller min kunskap utan den kunskapen är allas kunskap. Jag ger egentligen ingenting nytt. Jag bara omformar det som redan är sagt gång på gång genom olika lärare, olika så kallade mästare. Ibland kan instrumentet hamna i en diskussion. Och plötsligt vet han, så här är det. Men han har inget eget minne utav att han lärt in det. Och det är vår gåva till instrumentet, för någonting ska han också ha tillbaka. Dessutom tar vi energi från instrumentet för att gå igenom. Vi stjäl tid av instrumentet, för i Mayans värld finns det ju tid. Och vi har lovat att kompensera förlusten av den tiden. Han får bereda sig på ett långt liv, faktiskt. En svensk kvinna bosatt i USA tyckte att Amres var så fantastisk att han måste få tala där. Hon bjöd Sture till Amerika. Sture kunde inte engelska. Han tolkade åt honom. Jag var med dem som gifte sig. Jag var bjuden på bröllopet också. Men när jag kom dit så visade det sig att det var en helvetes massa medier som man samlade då. Man bjöd in på bröllopet. Det var rena skräckupplevelsen. Prästen var medium också. Och han gick i trans. Och alla gick i trans. Och det var änglar hit och var änglar dit. Och så vidare. Och där står jag och tittar på det. Vad fan håller jag på med? Det var då jag kom hem från Amerika och tänkte nej, det här hoppar jag av. Var det bara medier? Ja, visst fan. Vi var ju en klan för sig då. Vi var bjuden på bröllopet till den här. Och brudgummen transade ihop. Jag kallar det för transar ihop. Han gick i trans. Och bröllopsgästerna gick i trans. Och prästen gick i trans. Och det var ett jävla liv och skrikande. Med ers helighet hit och helighet dit. Det var fara år och det var tempeldanser. Snacka om tungomålstal. I Amerika så handlar det om tre saker egentligen. Lycka, pengar och sexualitet. Vad var det du mötte där? Som du fick? Ytlighet. Slagsmål mellan medier.
Slagsmål mellan lärare. Ja, det var där de slog som vem som var störst, vem som var bäst, vem som var rikast, vem som hade de flesta anhängarna och så vidare. De tog fan inte hänsyn för fem öre till varandra. Och de som jag träffade, så i Sverige idag, att det var fejkat alltihop. Jag är helt övertygad om det. Sture kom hem med ett stort tvivel. Lurar han folk? Kan Ambres vara en sidopersonlighet han själv skapar? Så han hoppar av alltihop och börjar arbeta heltid som snickare igen. Men är verkligen tröttkörd. En bekant känner en psykiater som Sture med tvekan går till. Och hans skrivbord var upphöjd på ett litet podie, va? Så han tittar mer på mig. Och där sitter han och vickar en penna fram och tillbaka. Han var inte så gammal, han var kanske 40 års åldern. Och satt och vickade en penna. Jag tyckte den där pennan blev som en kanon som pekade på mig. Man skyggade bakåt varje gång den kom ner. Va? Och så säger han plötsligt, jaha, var det Sture Johansson det hette? Ja, det var det. Är det du som har den där Andres? Och tänkte, nu jävlar, nu är det kört. Nu sitter jag i långbråk och kommer aldrig ut med min livstid. Och han såg det att jag blev rädd. Han säger, det där intresserar mig, säger han. För jag har patienter som har gått och samlats och jag har märkt en sån förunderlig förbättring i deras hälsotillstånd, i deras psykiska tillstånd. Vad händer egentligen? Och jag upplevde som jag först dog och sedan fick jag tillbaka livet på nytt igen. Och då börjar jag resonera så här, okej, är det Ambre så är det väl han då. Är det jag som har den här kunskapen så är det nästan ännu mer fantastiskt med min 7-åriga folkskola, det är allt jag har, va. Och han började arbeta när han var 13 som snickarlärling. Så efter 9 månaders uppehåll tänkte Sture. Jag skiter i vad det är. Bara folk mår bra så möter Ambre. Så Ambres fortsatte att hävda sin tes att vi lever i en slöja som våra 5 sinnen skapar. Majan. Att den fysiska döden inte släcker medvetandet. Om jag tillåter att det är möjligt, då kommer vi till den fråga som är nästan ofattbar. Vad händer när vi dör? Enligt ni så kommer jag ifrån en plats där liv inte kan finnas. Men du förflyttar dig från en frekvens till en annan. Som också är befolkad av människor. Och där ingen strid finns. För du tar inte striden över till denna sida. Den tillhör den yttre Majans värld. Tar du med Majan hit? Ja, du tar med Majan. Men du kan inte kämpa med Majans verktyg. Du bygger och du förlorar det du bygger. Kan du känna kärlek? Ja. Kan du känna lycka? Ja. Kan du utveckla dig på den här sidan? Ja. Ja, men vad är det då som skiljer den här sidan mot er? Både rummet och tiden. 1000 år för er är för oss bara en glimt. Det vill säga, det är några få dagar eller veckor enligt er tid. För tidsupplevelsen följer den frekvens vi befinner oss i. När du kommer över hit så kommer du att möta det du har i din föreställning. Oftast gör man det. Men du kommer att möta dina föräldrar, du kommer att möta de kära du har haft omkring dig. Du kommer att möta dem som väntar på dig.